Alltså jag är jätteintresserad av politik. Jag har varit sedan jag var 16 år. Jag har ett Facebook-konto och det skaffade jag därför vi drev en intensiv kamp här i Skummeslö för att bevara Svarvaskogen. Så då var det ett jättebra sätt att få kontakt med alla människor som var engagerade i detta. Ja, det gick jättebra när vi jobbade med bevara Svarvaskogen. Planerna stoppades och nu jobbar vi med att få ett permanent skydd för skogen. Jag tycker det är svårt att värdera källorna, speciellt om man liksom inte är på de gammelmedia, om jag säger så. Då är det, och det är väl också en anledning till att jag inte söker information på nätet, för jag litar inte på det. Och sen allt annat som försiggår, nätroll och ja. Nej, men jag blir snudd på förbannad när kompisar delar sånt som jag tycker verkar oseriöst, opolitligt och felaktigt. Jag vill inte ha det i min telefon eller min dator. Jag vill slippa det där. Ja, men jag säger och skickar sura kommentarer ibland till dem och ja, sånt. Jag är bara allmänt en gnällig gubbe.